Isso. BV 1, 2, 3, 4. 3, H, 24, 28, 0. Bunkrar. Sådana bunkrar, vadarna. Mycket fina hissarna. Också bunkrar. Oj, 8 och 8. Det är fel display på den här hissen, tror jag. H, 24, 28, 1. 9. Det finns 8. Konstig hiss. 4. Ja, nu är det. Även den här bunkrar. Mycket fina, men den är tyst.